Ja. När vi ändå är inne på dramatik, så varför inte ta en liten rysare så här på kvällskvisten. Jag tänker naturligtvis på Evert ballad och Briggen Bluebird av Ulv. Det var Bluebird av Ulv. Det var Bluebird, en brigg som sviktade stumpar stod på över soten. I snöstorm med nedisad rigg själva julafton 72. Surra svensken till rouge, han kan dreja en spak. Ropa skepparna, all right boys, lös av. Och Karl Strande från Smögen blev surrad till rouge på Bluebird som var dömd att bli vrak. Han fick hålla fyrsblänk fast av snöglopp och stänk. Han stod halvblind, han fick den i lo. Och i lä, där låg Smögen, hans hem, där hans mor just fått brevet ifrån Middlesbrough. Och vad säger du, Karl? Går hon klar? Nej, kapten. Vi får blossa, för här är det slut. Vi har hålle om styrbord och brott strax i lä. Ut med ankarna, båtarna ut. Men hon red inte upp, och hon fick ett par brott som tog båten det hade gjort klar. Jag tror nog, sa Karl Stranne, att far min har gått ut emot oss, jag litar på far. Båt i lä, det är far, det är vi. Det är far min från Smögen, hallå! Båt i lä, sjöng han ut, de är här. Jumpa i, alle man, I blir bärgade då. Det var Stranne den äldre, en viking, en örn, som på julafton 72 tog sitt renade brännvin ur vinskåpets hörn till att bjuda de skeppsbrudna på. Hur var namnet på skutan? Han sporde och slog 9 supar i spetsiga glas. Briggen Bluebird, det 10:e glaset han tog, och han slog det mot golvet i kras. Sa ni Bluebird, kapten? Briggen Bluebird av Hull? Gud i himlen, var är då min son? Var är pojken, kapten, för vår frälsares skull? Det blev dödstyst bland männen i vrån. Stranne tog sakta sydvästen utav. Svara modern, kapten, denna kväll. Nämn ej namnet på Briggen som har gått i kvav. Nämn ej Bluebird av Hull. Är ni snäll? Och kaptenen steg upp. Han var grå, han var tärd. Stormen tjöt, knappt man hörde hans ord. När han sade med skälvande röst till sin värld, Karl stod surrad och glömdes ombord.